Tjenare! Nu är det ett tag sedan jag skadade mig. 17 april har jag för mig. Så idag ska vi kolla hur mycket jag tar i bänkpress efter skadan. Så det kanske bara har blivit 3, 4, 5 pass på sin höjd liksom. Jag kan inte trycka ifrån med benen som vanligt och sådär. Så jag tänkte det kanske kan vara en intressant grej att se. Jävlar vad jag är pissnödig alltså. Vi ses på gymmet. Alltså hur ställer han sig? Det här är Jespers bil. Det är nog den fulaste bilen jag har sett. Mersa med väderstatryck. Och sen ser du, han kan inte stänga bakluckan utan att det sticker ut något liksom. Ja, det är sjukt den. Riktigt sjukt. Så skönt. On time, never late. I grind, celebrate. No pump fake, hesitate. I've been scoring every day. Champagne Perrier. Since 9-3, been in the box. Now stepping up to home. Like straight out the sandlot. Now I'm plying on the globe. Jag väntar på min ställning där. Det är en som kör knäböj där så länge. Vi ska liksom testa på riktigt vad jag tar idag. Förutsatt att allt känns bra. Men uppvärmningen är skitviktig. Jag har aldrig delat med mig av det. Jag har bara sagt lite sådär snabbt hur det går. Kom igen nu! Rotatorkuffen, viktig. På båda sidorna, även insida. För när du trycker så här kommer du verkligen åt bröstmusklerna. Även här på insidan. Man kan tro att det är en anbryter övning, men det är det inte. Och sen som vi såg innan. Körde rörlighet med pinne, så jag sträcker ut här, för är något kort och stelt har jag upplevt att det är då det är. En fin liten bröstmuskel brister, eller sådär då. Så att, förutom det, värmer jag triceps med pushdown innan. Visst går jag fint? Det är lite haltigt, men för att inte gå med kryckor så är det jävligt bra. För er som inte vet vad pushdown är, så ser de ut så här. Det är inte bra. Ja, men vi ses sen när bänken är ledig. Veronica ska gå med 80 kilo i Farmers i varje näve. Så tänkte jag få med det också. Kom igen då! Lätt! Ja! Gå så! Glöm inte andas! Så ja, snygg vändning nu. Ta ett lugnt. Kom igen. Hitta rytmen, då åker vi. Tryck på! Woo! Hur ska vi lyfta i den här jävla skiten? Det är inte det roligaste. Jag brukar ha problem med att få in den i hålet. Brukar du det, Jesper? Titta, titta. Åh. Nu gick den in. Vad skönt det var. Sen, jag har haft sex två gånger idag redan innan jag kom hit och det tappar man tryck av. Så ni har läst kanske boxare har inte sex på 2 veckor innan de har en fight för man tappar tryck. Och det är så, man tappar tryck. Så det är inte optimalt för mig. Men det är sommar, man har sig hemma, man måste ju få gotta sig lite. Så är det.
Så var det med det. Tjena, tjena. Vi har 70 kilo på stången, det blir min uppvärmning. Först vill jag bara visa hur väl jag kan gå. Okej. No hands. No hands. Nej, men jag tackar att ni som tittar in och har också visat att när jag gör bänkpressvideo så får jag fler visningar. Ganska mycket mer visningar än på mina andra videos. Och känner ni att det inte räcker till, då kanske ni ska gitta ifrån och gå in på Josef Erikssons kanal istället. Inte vet jag. Jag kan inte trycka ifrån med benen på samma sätt nu. Jag kan liksom nudda i tårna sådär, men det stramar väldigt mycket i min sena. Så. Men det är därför vi ska se vad jag kan ta idag. Känner slätt. Vad äter du? Vattenmelon. Jag har kört en hel del armbrytning på sistone som ni också har sett. Och det har orsakat en rätt mycket smärta i mina armbågar. Så om det inte går som det ska så skyller jag på det också. Det har blivit vanligt att man skyller på saker efter att det har gått dåligt. Alltid är det något. Ja, men jag syftar inte på någon person så. Det gör. Bara allmänt. Oh. 100 kilo bara på. Det känns ganska bra. Hon ska bara köra klart här så att hon kan filma när jag kör. Jag kollar på den sexiga kvinnan här som gör mig motivation. Du vet att hon är animerad va? Jaha, nej. Det är inget, nej, det är animerad. Finns hon inte på riktigt? Hon finns inte på riktigt. Ja, men vad fan. Gör på mitt sätt, eller så gör ni fel. Nej, så skulle jag aldrig säga. Men det finns de som gör det. Oh, 120. Det är lite små. Få se. 150. Nej. Vilken idiot jag är. Var det på innan? 120? Ja. Ja men nej, då är det 140. Alltså värmen gör saker med huvudet. Jag trodde att de hade satt på innan. Ja, ja. Fan vad du ser liten ut nu. Ja, men han är ju längre. Fast han står i och sig på någon upphöjning här, men... Åh oh, jävlar! Det kommer att vippa liksom! Här vill man inte bli teabaggad. Men du behöver inte vara med ner så. Ja. Utan 160 då. Jag vet inte hur många jag kör.
Man vill ju trots allt spara kräm liksom. Man ska testa och maxa. Även om jag inte tränade för bänk innan man gick sönder. Men nu, ja, det är färskvara. Speciellt bänkpress. Men vi går uppåt. Att det är så det här tungt för mig bevisar också att drivet från benen gör jättemycket. Vilket inte jag har nu. Så att ta ifrån benen, det är jätteviktigt. Bra här. Har ni hört någon gång? Ja, jag heter Kjell Mark för jag är för lång. Han är 2,10. Så att det är bara ursäkter. Men vill man bli symmetrisk så får man gå upp till 200 då. Så blir man precis lika stark som någon annan. Ja, 180 nästa vikt här då. Lite magnesium. Handledslinder. 180 kilo. Att föredra är ju att ha en grövre stång. Den är lite smalare och lämpar sig mer för marklyft och sådär, men variation kan också stärka upp handleder och så vidare. En etta här då. Inga problem. Ja, för mig är det inte det. Känns i armbågarna nu. Från. Jag kommer ihåg varför jag slutade armbrytning. Man får så ont. Jag är lite förvirrad idag. Jag trodde jag hade lagt på redan. Det hade jag inte. Och så har vi skarpa ögon här som påminner att man inte har gjort det. Jag skyller på värmen. Frågor på det. 190 blir förmodligen mitt sista lyft, för det är ont i mina armbågar, jag känner mig inte riktigt säker, jag tror inte jag har kapacitet för mer. Jag har inte många pass bakom mig heller, och som sagt foten ställer till det. Ser svullnaden här fortfarande, syns det? Lite otäckt. Syns nu inte jättemycket, men... Nej, det är mitt. Vi vet. Mycket som för sig går i mitt huvud. Ja, det... Okej. Kom igen. Kom igen, inga problem. Det är lätt det här, kom igen. Yes. En, två.
Kom igen, kom igen. Ja! Lätt! Jag grymt tejpade vänsterarmen, för jag har ju dratt min biceps där. Och det är tyvärr något som alltid kommer plåga mig, att det är lite smärta och obehag. Och när jag får lite tryck på det så känns det bättre. Så enbart därför. 190 klarar jag idag. Jag skadade mig den 17 april tror jag. Och det är härifrån jag ska jobba mig uppåt då. Får vi se om vi får några nya rekord i sommar. Tack för att ni tittade in. Glöm inte att följa. Hej då!